Uppgift nummer två. När det blåser känns det kallare än vad termometern visar. Det låter kanske inte så kallt med minus 10 grader Celsius och måttlig vind. Så de har nämnt ju minus 10 grader. Så jag ringer in det. Men om måttlig vind motsvarar en vindhastighet på 7 meter per sekund, vad blir effekten? Så jag ska titta där också. Då ser jag att det blir negativ 25 grader Celsius. Så, man ska titta. Det är nästan som att läsa i koordinatsystem också. Och det är i tabellform bara. Mm.